Oj. Ta vatten med det. Då kör vi. Den drar igång nu, Algrinsky. Tjej, Ben. Hallå? Är det mig? Ja, vi hör dig, Ben. Ja, Ben. Hur mår du? Jo, det är fint. Jag är lite valet och kvalet. Det kan inte bestämma mig, men jag ska åka till Sankt Petersburg eller Vegas på måndag. Sankt Petersburg? Ja, härligt. Ja, du åker live till matchen. Fan vad fint. Att du bestämt mig, de andra åker. Ja, härligt. Vilken härlig upplevelse. Kom till, kom till Stockholm så först då slaktar vi lite sugan och så vidare. Söndag. Har det fortsatt gå bra i VM eller? Slakt, Juven. Slakt. Total, det är slakt, va? Total slakt alltså. Har du vågat röra den här matchen? Ja, lågspel på över. Ja, okej. Okay. Det ser inte så bra ut, men... Nej. Jag fingrade på 0-0, ja. Ja, så är det så här, alltså när man ser det så... Men det är lite chanser, det är lite chanser. Ja, alltså det kan nog vara hur som helst. Ska vi bara hoppa in? Jag sitter på Aria 25. Okej. Okay. Vi börjar där lite lugnt. För att under matcherna, det jag tänker så här, en match, kanske under match, vi får se lite hur vi kör liksom. Men under matcherna är det skönt att bara kanske lira något bord liksom för min del. All right. Så vi ser om vi kör två bord och så vidare sen. Okej, okej. Hälsa att Lena 900 fick sitta ner i 55 skop när fyrbettan vi knäckt två off. Ja, du vet liksom. Då kör vi, Ben. Då kör vi. Jag täcker mina kort nu, men vet du vad vi gör? Frågan är om vi inte ska... Kollar du streamen? Nej, inte nu. Nej, men då tar jag bort min sån här card cover då. Okej. Okay. Har du någon delay överhuvudtaget eller? Ja, lite delay har vi. Okej. Okay. Ja, men då kollar inte jag streamen överhuvudtaget. Nej, inga dumheter nu. Nej, inga dumheter. Vilken flop! Oj. Just det, du har bytt nytt där. Du nickade något annat innan på party. Ja, vi glömde kuben. Sätt på så du visar korten varje gång också. Hur gör det då? Mac losing hands. Gå in på den där. Där, där tror jag gjort det nu. Men berätta lite om Vegas då. Vegas, jag vet inte, det är main börjar på måndag eller tisdag, va? Så är det tre startdagar, så det blir väl main, bara typ 10-12 dagar så blir det main, så går det en 3KPL och så går det en 10K6 max. Så det blir väl de tre turrarna man kör och sen så, ja, bara har det gött liksom. Vad sa du, går det en 10KPLO då? Nej? Nej, den har gått redan. Så det går en 3KPLO och en 10K6 max vanlig. Ja, om du skulle ranka ditt bästa spel... Grejen är alltså mitt bäst. Alltså jämfört med motståndet så blir det ju PLO liksom. Ja. Men det är svårt. Ja, nu har jag på den här. Vad händer? Ja, alltså jag älskar ju 6 max hold'em turneringar också, så det är väl close mellan det och PLO 6 max liksom. Men jämfört med motståndet så tjänar man väl mer pengar mot i PLO för folk är sämre. Ja, jag fattar. Men live är det kul som fan att spela 6-max tycker jag. Ja. Ja men 6-max är det fint också. Nya det är liksom. Nej, nu ska jag visa korten. Jag hade två par med knäckt två där. Vilka är ni i stugan då?
Just nu är jag och Sagge bara. Lugnt och fint. Jag såg en legendar, jag såg en riktigt trevlig video på han såg och berättade om sina pingis. Pingis. Ja, ja, ja. Det kom mål där. Det är mål till Panama, eller? Ja. Är det? 1-0 Panama. Det är bra, ja. Fan, jag får lägga mig här alltså. Visa din skräp då. Åh jävlar. Det var skräp som blev nät. Riva jag här direkt alltså. Jag vet inte, vi har lite dålig koll på hur gör vi det här då? Ja, skitsamma, vi löser det här. Ja, men det är ju bara ett bord så... Ja, vi löser det. Det är inga problem. Ja, jag kommer att få köra in här alltså. Jag har inte så jävla bra alltså. Jag har två par med nötrörsdrag. Är det bra eller? Stoppa in nu så kan jag säga. Ja, men jag måste köra in nu. Jag har två par med vad ska jag göra liksom. Jag har 3-2. Nej, för fan vad vidrig du är alltså. Men jag har 10-10 också, så du lever med flashen. Nej, fan vad tokig du är alltså. Wow. Wow, vilken monster alltså. Fan, du har ju proppat sett 2 gånger om liksom, vad hände ju? Så är det när man möter Drillito. Nej, löjlig törn alltså, vad hände? Ja, det var också. Sjuk fokus nu från Gambling Kevin här alltså. Tris. Alltså vinner du för mycket då får vi pausa alltså. Det vet du. Du får berätta lite om istället. Saker i livet så länge att göra. Saker i livet? Nej, det var fokus på VM nu. Jag har varit... jag har varit kolla fotboll varje dag. Jag är sugen som fan på Vegas. Men ja, det var jävligt kul att åka till St. Petersburg också. Alltså. Ja. Ni då? Jag har bara kollat VM och spelat olika spel. Ja, bra. Aj, vad har du? Det var lägga dig, men. Nej, jag är inne. Vad har du? Kommer du sina? Jag har 3-10. Har du 10-10? Ja. Nej. Jo. Hur fan kan du ha 10-10? 10-10, 3-10, dubbels ut. Ja, okej då. Jag behöver en kung eller kläver. Nia? Nia är inte bra om början. Fan, men du kör hårt alltså. Lägg ner nu. Du får ta lite lugn med stackars bängar här. Vi sitter lugnt och fint och njuter av livet, spelar, grindar lite och du bara bombar dig. Vad händer då? Det finns inget lugnt och fint. Det är ju helt så fel ord. Ja, men nu åker in, gubben. Nej, jag får lägga mig. Ja, vackert. Bengan är lugn och fin liksom, vad fan. Jag tänkte, nu har vi en mysig stream, snackar lite lite OP. Ska du sitta och trevleta din skit så måste jag väl få fyrbeta kungarna, eller? Vadå skit? Det var ju fan en solid seriös hand. Det där, vi vet ju vem jag gjorde det. Alltså, vem jag gjorde det för också? Hur? Stefan Mattsson. Vet du vad killen gjorde? Nej. Han trebettade den mot 5 pers eller någonting i Omaha SM. Som en liten fisk gjorde han det. Och fick dig till slut, eller? Han är här nu då. Jag kommer syna den här. Är det dålig syn eller bra syn? Ska du syna? Nej, det träffar vi fan sjukt det är alltså. Det fan, vad dålig syn kommer på. Ja, det då? Nej, det är bara knäckt. Be Lena berätta lite skopanekdoter runt totalslaktade i turneringsserien. Ja, precis. Vi vill höra lite. Vad vill du veta? Ja, men hur du slaktade skop? Hur? Ja, på vilket sätt? Ja, det var ren slakt bara. Du bara njöt hela vägen? Ja, det njöt hela vägen. Ja, det var sjukt. Skop var jävligt roligt. Men vad... du hade lite otur på slutet dock. Ja, så det där var lite tråkigt, men hade man inte haft en så pass bra skop som jag hade innan så hade jag nog varit mer upprörd än vad jag var. Jag tog det ganska bra. Det var tråkigt sista. Visa men... bluffen nu då, det är lite mongo. Men jag bluffar inte dig. Nej, sjukt. Vilken jävla utstrålning så är det. Kung 4 hade jag.
Nej, jag vet inte, jag vet om du bluffar mig eller för att jag synar jag. Du synar ju alltid. Jag vet att synar. Så är gubben. Lägg dig bara. Oj. Smyg delay har vi bara. Ja, jag har inte uppe streamen så. Där. Inte busa, Krasas. Jag busar lite. Ja, jag visste att det var bus. Får man limpa, det får man inte göra. Så, vill du att vi ska spela? Du klagar ju på att vi spelar för hårt, så vill du limpa så limpa. Ja, jag kommer börja limpa nu. Alla händer, 100% limp kommer det. Fan, jag måste bara tänka vad jag har där. Holk har jag, ska jag lägga med det? Ja, det tycker jag det slänger på. Tjo! Jävlar. Vilka har ni varit i stugan då? Nej, vi är fullt med gäster, men idag hade vi jävligt trevligt alltså. Nej! Lägg ner sånt där alltså. Vad fan hände alltså? Är det bluff att bli arg alltså? Fan, jag skulle inte betta. Det var en dålig bett sen efteråt. Samma. Det där är sjuk alltså. Jag hade inte flush, jag hade synat med flush, men jag hade bluffet. Vad hade du då? Bluffet sett. Jag tänkte att du kan lägga något slaskigt exakt den handen du har till. Kan du väl lägga? Men du gör inte det, för du är sjuk i huvudet. Ja, men du klagar på att jag aldrig bluffar, så jag tänkte att jag får bluffa en gång. Nu kommer pappa! Vad är det där för bett? Fan, jag kan inte betta. Fisk. Snackar du om, gubben? Du kommer få åka kasebana, alltså, det vet du. Ja, du vet alla jag spelat Tess Abbot har fått åka kasebana, va? Asså? Ja. Nu visar du inte bara för att du bluffar. Jag blir lite arg på det. Bara för att du bluffar en gång, Lille. Du vill inte visa. Jag var lite lurig den andra. Va? Jag var lite lurig. Ja, du hade skit av det. Jag var nära syn också för att det är en slaskgubbe liksom. Nu har jag det, gubben. Nej, det tror jag inte. Du ska få syna 60 bucks. Ja, du får dem. Har du 5-2 eller? Oj! Klassiska snålbluffer. När man inte vågar veta mer. Men det är högt tempo här alltså. Vad händer, gubben? SS, går jag det? Ja, det får du. Jag hade outs. Lena är tyst. Nej, det stämmer inte. Ja, men berätta lite om... Kan du inte berätta lite om Scoop då? Jag vet inte vad jag ska berätta, du får fråga. Jag vet inte vad du vill veta. Nej, men alltså... Du, main event då? Hur känner du om själva main event? Det var jobbigt att behöva... Alltså så här är det, var jobbigt när jag, den kvällen jag bussade, sen så är det whatever dagen efter liksom. Jag tycker jag spelade bra turneringen igenom och även finalen, det var inte så mycket jag kunde göra. Jag kom in rätt short, hade tur som fan, fick en S-kung mot S-kung och vann och då fick man upp hoppet lite liksom. Så var det tråkigt han när jag bestämde, men det var inte mycket att göra, det är på liksom. Nej, så jag var lite tiltad, eller vad man ska säga, upprörd när jag väl flög liksom, men sen är det var det. Scoopet som ni vann mot Padstrom då, hur kändes det då? Det var liksom inget det, att hänga i julgranen. Nej, det var ju extremt skönt att vinna det såklart, men det var väl aldrig något snack egentligen. Det visste vi ju innan vi hade gjort bettet liksom. Nej. Oj. Nu har jag det, gubben. Vänta. Nej, lägg ner mig. Ingen larm. Ska vi göra så eller? Okej, okay, jag kommer smyga den här jäveln, vänta lite. Jag har satt upp snusdosan, så jag vet inte vad som kommer. Det är en dålig törn, gubben. Alltså, Jesus, vänta här nu. Lägg dig! Jag måste syna. Var? Nej! Jag syna. Damknäckt. Har du damknäckt? Ja. Jag har dam.
Wow. Har du det? Nej, jag har 5-3-2. Kom jag igen förstod, nu! Jag anar det. Jag anar att det var en sån. Nej. Jag anar att det var en sån. Fan, sjukt. Den var tung alltså. Jag anar att det var någon sån. Stackars Bengan alltså. Ja, han drog det. När blir Bengan ledsen för? Löjligt. Åtta, jag borde väldigt fram med tiden. Ja, nej, det var ju inte tack vare Darwin att vi vann bättre i alla fall. Det är en sak som är säker. Fan, jag tänkte jag hade det där. Jag har fint att ha haft de här 17 att gå framför mig och bara myst. Så jag skrattat åt dig, din fisk. Nej, men om vi går tillbaka till liksom... det här bettet då med Patson och gubbarna, kändes det någon gång som att det var lite smygjobbigt eller? Smygjobbigt var det aldrig, jag tycker bara det är kul. Det fick mig bara att spela... Oj, vänta nu, får vi svätta den här först. Jag kommer vara inne här. Jag är inne, var du? Jag har frustrar bara. Ja, dam, knäckt, 8. Ingen frustrar. Ja, men du har S-et också. Ja, då har du. Lycka till. 50-50 typ, då? Ja. Ja, löjligt. Fan, vad är kalla här alltså. Gamla. Men det är sjukt, det är faktiskt sjukt. Det är faktiskt det jag har sprungit sämst mot alla spelare på hela nätet. Nu är vi liksom 83k back EV liksom. Vad händer ju? Nej, vi började ju med och ville gå med typ 100k efter första söndagen. Då kändes det lite uppförsbacke. Men ja, vi lyckades ta igen det i söndagen efter. Så då var vi med igen och i bettet. Nej, det var bara kul. Hoppas de vill betta mot oss under veckan också. Ja, men det kommer de säkert göra någonting sådant. Tror du inte det? Jo, jag får hoppas det. Fan vad snyggt med Panama då, vilken grej alltså. Vad gjorde de då? Panama gjorde 1-0. Hon ledde med 1-0. Fan, det är jobbigt när man förlorar såna här potter. Då blir man så här, alltså det är ju så här, alla de här stora potterna är ju alltid, det är sjukt viktigt liksom. Helt klart. Pero. Det blev det en sån match igen, ser du det? Med publiken och allting, buvisslingar och... Visa bluffen! Oj. Sjukt solid. Håll inte på att bluffa som du gör. Så det synar all in med stegdrag och sånt på törnarna. Det är för bra pris! Ja men precis, hade du haft 43k så hade det varit lugnt liksom. Fan, du hade kunnat lägga det på tön. För då hade du synat ändå för det med 43k för att det är fisk liksom. Oj. Okej, upp med snusdosan igen. Ja, jag har inte kollat den matchen så mycket alltså. Jag tycker bara att lagen är för dåliga alltså. Oj, här floppar jag. Nu kommer du bli arg. Nej, sluta nu. Men det är klart, DMB... Jag kan inte med dig! Jag har kung knäckt 8. Men det kan du inte få bra pris för alltså, DNB. Nej! Minns du allt? Det var jävligt lågt alltså. Äntligen! Äntligen lite, vad fan hände gubben? Fan, varför blir så aggressivt när vi spelar mot varandra? Det är inte kul alltså. Kan vi inte bara... Ja, men, jag vet inte. Men vi är djupa, kan vi bara ta ditt bok? Alltså, det är ju för dåligt pris liksom. Du kan ju inte få något pris för det. Det är så usla lag alltså, man har ingen aning om de där matcherna. Vad är det för jävla poppa i fall då? Fan, har du den? Har vi landat i någon sorts slutsats där? Alltså jag blir så jävla tiltad på att du bara sätter den här jävla back, du skit liksom, vad hände? Hade du någonting va? Jag hade nöten typ. Floppar du nu? Ja, typ. Smäller ganska fint nu säger jag. De bara njuter av den här torskaren. Det gillar vi inte alls. Sjuk igen nu.
trodde vi ju någonstans att offens skulle ta fart ordentligt tidigt med det här skottet från Thielemans, men... Har du bluffat någon gång? Bara, nu bluffar du, nu visar du inte det. Fy fan vad vi... Nej, jag fick ett sms där. Det var därför jag inte ska lova. Jag hade flash, jag en flash. Gick ju in och bluffade senast. Har ju fått kliva in nu. Ingen Lukaku som spelar från start. Och är åtminstone framme och oroar. Ja, men det är han. Och jag nu säger för arbetet in till... Jag ploppar nöten jämfört med hans hand i alla fall. Ja, det är 300 av oss. ...in och Pickford har lite problem att tappa bollen. Men det är kul att spela om att ha ett sapp, är inte det? Jo, det är det bästa som finns. Kroppsspråk och sådär, att han är sugen. Men det går ju inte att peta Lukaku. Jag känner väl säkert att det är jättejobbigt. Men otroligt viktigt att ha en supersub. Och det visar han verkligen med kroppsspråk och attityd ute på plan. Att han kan komma in och göra kanske något viktigt mål när Lukaku... Du ser fin gubben, jag har nöten nu. Nej, det har du inte. Nej! Hur fan kan du sätta nöten i mitt jävla mongo? Det är så jävla sjukt! Jag synar på blank mongo. Jag vet att du håller på med dina checkeringsbluffar på törn med drag. Alltså. Jag har spelat om det förut, fy fan. Hur fan kan... Jag ska inte kunna ha blank i dig. Nej, jag menar jag. Jag var så jävla glad alltså, en gång i livet. Vinna en pot mot Lena när han var på bluffar och in på törn liksom. Eller på River. Ja, det är osant. Osant. Oseriöst bluff där. Så du inte att det är rappis med par eller? Nej, oseriöst. Det är oseriöst spel tycker jag. Tycker inte du det här saken? Alltså, gör man oseriöst spel, ge mig lite så här, vin eller någonting. Du behöver det här mot den här grejen. Jag kan typ tänka mig att ta en bärs också. Vad är det jag ska? Vi får, vad heter det? Jag får lära mig att springa hem den här så jag kan kika lite långsamt. Vem är med? Ja, ska jag sitta ut då? Ja, det är extremt oseriöst spel alltså. Ja, det är fint game nu. Mellan Bengan och Åsi. Ja, men alltså, hur mycket tur har han inte haft? Alltså? Nu är han borta alltså, vilken jävla fisk alltså. Eller så. Fina grejer, Wishin. Fina grejer. Ni jävla checkers på törnen alltså. Sånt där gillar vi inte alls. Vad föredrar du? Att du bara sitter och spelar nötter eller att jag ger reaction? Nej, men jag föredrar att förlora en massa pengar till mig. Ja, men det kommer inte ända. Du får bara förlora. jag läser min hand fel här. Jag läser min hand fel. Jag tror jag fick seger på trean också, fick jag inte. Jävlar, vilken flop du fick. En Sterling bredvid Kane. Så jag tittar lite extra på vad han har gjort. En uppspelspunkt var rätt så rörlig. Man kan hitta honom hela tiden. Har du lagt det någon gång i livet eller? Här tar ni också löpningar utan att det blir någonting som... Nu vet du lägga mig. Men hela tiden kan de hitta in på honom. Men du är så sjuk. Vadå sjuk? Det är ett seriöst spel liksom. Jag spelar seriöst, du håller på att larva det. Oj, före Rashford fortfarande, men det är tystnaden för Drolita här, måste man gilla. Så jag vet ju att jag har två fucking sliner varje gång här, men jag ska betala den då. Så 2,50, då får jag aldrig tillbaka det. Nej, får du inte. Oh! Vad händer gubben? Jag berättar lite vek där. Har du lagt mig? Det borde du faktiskt gjort. Han har
Var rätt så tydlig i kombinationsspelet, och här får han ju också en passning som han senare skapar en frispark utav. Så att, det är också en spelare som skulle kunna kliva in i det riktiga England, för det är verkligen inte det riktiga England vi ser idag. Så två stycken chips i det här betet. Ja men gubben, Tina! Jag måste ju bara, alltså jag har nöt emot att varje gång. Ändå får jag inte vinna riktigt, vad händer ju? Du vann ju fan 497 plus shortbetten. Ja, jag tycker det är oseriöst med detta. Jag hade bara 4 liksom. Ja, det är tur som inte checkar i sina plock, kan jag säga. STI är vinning, eller? Ja, detta. Med den förväntade återväxten så kan den finnas en affär i varje lönsdag i ganska många år framöver, säkert 20 år till. Oseriöst om vi inte bettar floppen nu. Torgen Hazard, 25 år, Borussia-matchen Gladbach, klubben, hur bra är han? Nej, men det är också en sån spelare som jag tittar så kan jag se om han kan komma in i laget, och det är ju en Carrasco. Men du måste vara lite bra under skop också med alla dess presentköp och så vidare, eller? Ja, visst. Så att Torgen har kommit till två stycken, kan man kalla honom istället. Nej, nej, men alltså jag vann ju ungefär de jag vann. Sen gick jag väl smygback på resten om man säger. Vadå, du menar du gick smygback på ditt eget... Nej, det kan du inte gjort. Du är ju 10 kp lån eller? Ja, nej. Ja, du menar att jag hade procent och grejer. Ja, fan men... Alltså du borde ju vunnit både med tanke på att du vann den eller ja? Ja, nej. Alltså jag vann 110k själv plus att jag hade procent i den gruppen som ja, vi snackade om. Ja, exakt. Vad händer här alltså? Det kanske är bluff men jag får lägga mig. Jag tänkte öva nära Gålin. Oh, syns det på Gålin där? Jag vet inte alltså. Jag ville verkligen inte att du skulle gå Gålin. Nu kör vi in skiten gubben. Vad syner du ändå? Oj, jag floppar mammas mamma. Kom igen nu! Alltså. Hur kan du floppa banka då? Så en gång i livet i alla fall. Nu är vi tillbaka i stugan! Sätt den där killen ner! Sätt honom ner lugnt och fint! Han håller på med skit för fan! Puh! Viktigt alltså, helvete vad viktigt det var. Fan, jag hade mått dåligt gubben med blåten också. Sätt dig ner, gubben. Drog ut mig! Mammas mamma! Nej, jag har jättebra alltså. Vad har du då? S10 knäckt med S10 i rutor. Du drar det. Ja, då drar du. Du har inga outs, fan. Nej, men det är inte sant alltså. Det är så sjukt alltså. Ingen alls. Oh my god, den är sjuk alltså. Ja men vad fan kan du ha sån tur varje gång vi går all in? Det är så osynligt. Du vann inte precis 17 kopat med 40%. Ja men det var 10k preflop, men du hade S och jag hade nöten. 10k preflop. Det var 8300 preflop, gubben. 4050 va? Men vad var det där? Equity där? Lägg upp den, det är du har 3% för fan. Fan, varför blir det så galet när vi spelar alltid? Vad fan händer? Kan vi inte vara snälla mot... Seriöst! Kan vi inte vara snälla mot varandra? Vi låtsas att du är typ så här. Någon mongo som inte kan spela poker liksom. Betta, gubben. Jag betta. Vill du ha checkat sen? Ah, sjukt. Jag hade en sexa bara. Jag var nära att betta själv, men... Du syner med en slaskekung, det vet man ju. Fan, det här gör mig ett sjukt tiltande hela spelet alltså. Man måste få vinna varje pott mot dig liksom. Nu. Varför ska du vinna varje? Låt mig vara. Släck dig bara! Pan också! Du ska all in där. Jag ska in med skiten bara.
Jag limpar. Jag har fan riktigt dåligt här. Alltså. Men nu har jag lite bättre. Jag tror du kommer lägga dig mot 5-6-6 här. Ja, får jag göra det. Fan, kul det alltså. Du verkligen gjorde en sån reverse bluff liksom. Ja, alltså, jag vill bara bluffa och visa det. Jag måste sluta med det. Nej, jag vet, jag vet att du kommer betta River också. Det är därför jag inte orkar. Det är svårt att säga nu i halvtid, gubbarna. Alltså. Ni ser ju första halvlek här. Det känns som att England är väl etta på oavgjort, va? Sätt dig ner. Var det fair play eller vadå? De har väl exakt... Eller vad har de bättre målkunnare? Jag tror att England är klar etta. Vi... Nej, de är exakt samma. Gubben, ska vi sitta ut i 5 minuter och snacka lite bara i pausen här? Eller? Funkar det här? Ja, kan vi göra. Byxar du ditt plus som vanligt? Jag är inte plus så fan. Jag vet inte. Nej, jag är inte ens plus bara för du är så sjuk. Röd balle liksom. Jag sitter ut 2 sekunder. Ja, men bara, jag tänkte bara så här, vi kör igen. Men vi snackar lite om, för jag har inte lyssnat på vad du har sagt. Jag fick slakta dig och haft otur. Men lite om det här med Vegas. Vad du ska spela. Hur mycket du har tänkt vinna. Har ni något sidebet? Vad händer, gubben? Nej, ingenting. Det är Vegas. Jag åker dit måndag om jag åker. Besat main börjar på måndag. Så det är väl ett A måndag, det är tisdag och så har de väl en C på onsdag. Jag vet inte vilken dag man spelar. Beroende på när Sverige spelar på tisdag. Om man hinner spela. Jag tror det är på morgonen. Så jag kanske spelar på tisdag. Mm. Och så åker man ur den så blir det väl lite PLO cash och 10K6 maxen. Är väl planen. Ska bara vara där i 10 dagar tänkte jag. Men jag tänkte vinna main så jag ska inte spela någonting annat än main tänkte jag. Nej. Men inga sidbets, inget sånt utan jag ska bara vinna main. Hur lyckas man få procent i din main event vinst då? Det är omöjligt. Det är omöjligt. Ja, tyvärr. Vad fan. Nu vart jag lite sur här, men okej. Okay. Jag får ta lite pengar där på sidan här. Vi kör igen, jag kan inte sluta spela så vi måste köra. Hur gammal är du? Jag är 28 år. 28. Hur gammal är du, Bengt? Va? 30 plus minus 7 år. Oftast plus, eller? Men du måste vara lite imponerad av en sån gammal tjockis som ändå slaktar på nätet som jag gör. Va? Det är klart. Ja, ge mig lite kärlek, gubben. Ja, det är klart. Riktigt imponerad. Ja, fan vad kul. Däremot räknade jag ut hur mycket back jag var på Texas-turneringen. Jag ville ha upp dig hit för att du skulle visa mig lite hur man spelar. Jag har ju en vision här att jag måste bli bättre på just Texas-turneringen. Ja, fast jag kan ge dig tips. Säg. Ett snabbt tips. Ett snabbt tips, okej. Okay. Du ska inte gå upp klockan 8 på morgonen och sen börja turneringspass klockan 8 på kvällen. Och sen klockan 12 när det börjar bli viktigt så vill du gå och lägga dig och göra allt för att åka ut turneringen. Det är ganska bra tips faktiskt. Det är mitt tips till dig. Och så tycker jag att du bara du spelar här lite små turneringar och sådana grejer som du inte bryr dig om. Du borde bara spela dyra turneringar som du bryr dig om för att då kanske du inte vill gå lägga dig. Fan, det här är fan min livskort. Kan inte du bli min hur mycket tar du för att bli min livskort, gubben? Det kan jag göra rätt billigt. Det tycker jag, det hade varit kul. Fan, vi får fan börja med sån idé alltså. Lena Nyhunde som livscoach, kan vi inte göra det? Ja, fast jag vet inte hur bra livscoach jag hade varit. Alltså. Oj, du bara bruffar med det. Gud, men en bruff, du blir ett chockad vad det hände. Jag har det, Gibben. 2 poäng. Nej, jag har inte. Jag har 2 poäng. Står inte. Fan vad dåligt alltså. Nej, men det är faktiskt ingen dum idé alltså. Lena 900 livskort. Då får du säga till mig så här. Nu måste du gå ut och typ jogga, göra lite meditation, bada kallt. Du vet att vi har badat kallt varje dag under VM. Det är därför jag har vunnit så mycket pengar. Det är sant också. Vadå, har du skippat meditationen? Ja, men meditationen är att gå all in på något högt bett liksom. Ja, jag vet. Men det är våran... Kolla handen. Oj. Hur fan kan inte bara slaska in någonting? Det brukar inte slaska in någonting. Så jag ger min livskurs nu och
Hur tyckte du det gick för Padsta när han mediterade här i morgon då? Nej, men han var solid alltså. Han hade kul med poker. Det är som vi andra, alla andra, vi har kul med poker tillsammans. Jag vinner. Vad tror du om Sverige i matchen på tisdag? Men det är någonting jag måste fråga dig. Har du, vi snackade en del på Skype, har du lyssnat på Stugan överhuvudtaget? Alltså du, ni kör såna jävla tidiga jävla stugor. Jag är inte vaken så tidigt alltså. Men hade du lyssnat på Stugan, då hade du ju haft från dina 30 miljarder som du har, så hade du 40 miljarder i alla fall. Ja, jag vet, jag borde gjort det. Förlägga. Nej, men ni har slaktat, va? Inte bara säga att du alltid har slaktat, utan du har slaktat, eller? Vad menar du? Vi är med slaktat. Tror du att det finns någon möjlighet att vi inte slaktar VM? Jag tycker det är nästan i princip förmjukande, liksom. Nej, okej då. Jag tror på det. Ja, vad fan är det för kort, alltså? Jag kommer syna här, jag skiter i allt. Så gör de. Alltså, vad är det för kort, säger du? Fucking 500 flash. Va? Jag synar. Ja, det är flush. Jag har färg för fan, vad gubben. Vad menar du? Det är fan fem på en rad i samma färg. Du snackar skit liksom. Nej, exakt. Du kan inte bluffa mig. Du vet om det också, men det gör du det. Du kan inte hålla dig. Du är en sån gubbe som inte kan hålla dig. Är du med? Du fortsätter liksom. Oj. Okej. Prova en gång till. Sista gången. Ja, där fick du den. Jag var tvungen bara för att jag tänkte, du gjorde en reverse igen! Din jävla idiot! Fan vilken tur du hade, så man kunde sätta klöverknäck på törn. Det är ju fan osant vilken tur du har. Så perfect. Ja, mina perfect card är typ så här. Jag måste syna med så här femmärk flush när det ligger allt ute liksom. Dina perfect card är så här. Nötens mamma liksom, va? Du hade en fråga här. Vad skulle, i teorin, vad skulle det kosta för dig att sälja procent i VSOP Main? Om jag ska ge ett seriöst svar? Ja. Alltså vad jag tror jag är värd eller vad jag faktiskt hade sålt till? Ja. Bägge delarna. Jag kan tänka mig typ 4,5 kanske. Ja, det är så att pass. Att du säljer till det. Att du får betala 4,5 för 4-4,5 för 10% till exempel. Mm. Det tror jag är någorlunda rimlig. Men vad är det kommer ingen betala för att jag åker. Vad är ärliga värderingen då? Jag spelar den här turneringen liksom. Jag säljer kanske för alltså okej, om du kan få 10% för 10K ungefär. Det är kanske där jag hade tagit min gräns. 10%. Du tror att det är värt 45K för dig, men du säger liksom att själva värderingen... Jag gör det hälften för nöjet och hälften för en fin sweat om jag nu går djupare. Ja, jag fattar. Så då vill inte jag ha sålt någonting, utan då vill jag ha allting. För jag åker ändå dit och gör... Alltså det är inte bara att man sätter sig på ett plan och åker en timme och får spela, utan du... Alltså Vegas ligger en bit bort liksom. Ja, det ligger en bit bort. Men nej, men 4 gånger pengarna, 4 någonstans där, kanske det är värt. Men jag hade nog inte sålt för under 10. Så vill du ha 10% så kan du få det för 10K. Det är ändå, jag vill se hur småsugen alltså. Men alltså man kan köpa på diverse pokersajter, Ja, det kan vi kolla, vad jag har för pris på pokerkörs, jag vet inte. Jag skulle gissa på att det är någonstans runt 3-4 pengar eller någonting. Ja. Så... Under 4 så hade jag... Kan du inte bara betta en gång i livet på din fiskhandel? Det blockar ju allt möjligt, ja. Vågar jag inte? Nej, bara för att du vet vad jag synar. Ja! Ja! Jobba! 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 Det kom! Det skulle inte bli 0-0, det kom! Och dessutom från Belgien sida kom det. Plus 25 och skit alltså, jag bombar den alltså, skiter i allt. Hör du? Spela plus 25. Vadå, är jag så långt efter? Det har inte blivit mål för mig än. Det kom direkt i andra alltså. Det är intressant, och det är Belgien som gör det också. Vad innebär det? Innebär det att de släpper in glädjen 1-1 nu eller? Är det Vengan? Alltså att de liksom grindar matchen nu? Men det har jag hoppat på. 1-1 fulltime, eller hur? 1-1 fulltime. Är det där de jobbar? Jag tror det är så de jobbar.
Två i högerbän, kicker, problems! Tu! Fan, det... Nej, vad sjukt det här är. Det här är en det är roligaste, det är den största utmaningen jag haft hittills, gubben. Även om du har haft tur nu, så är det en stor utmaning för mig. Är du med? Du som har haft tur, du bara inte fattar det. Jag bara, du har knackat av, gubben! Du är sjuk! Fy fan, det är som vanligt med Omaha, eller hur? Alla tycker man är så jävla kall, alltså. Nej, det här är sjukt. Jag bluffar nu så är det starka. Det är så jävla slaskhand, alltså. Alltså, dina slaskhänder klappar alla inte med. Du har sån jävla tur med dem, alltså. Du lyckas inte träffa någonting med dina slaskhänder, liksom. Vi blir bedan 100 istället för 99, liksom. Vad hände? Ja, då blir det en check race på för det. 1-1, Tunisien, Panama. Ja. Okej, ta den där. 5-2 dock. Mm-hmm. Jag borde tagit en syn till, men jag hade faktiskt riktigt dålig hand. Eller, jag hade SS. Jag hade inga tillägg eller någonting. Oj, oj, spela bollen! Spela inte bollen. När ska vi åka till Vegas, Beckarna? Ja, jag funderar faktiskt på att åka... Eller, jag hade ju sagt att jag skulle åka i år, men VM är ju all in. Det tar så jävla mycket tid, alltså, det här. Nästa år? Och det är så mycket värde... Alltså, VM är sånt sjukt jävla värde, alltså. Och... fan. Liksom... Då får man liksom prioritera det. Men helt ärligt så är jag sjukt sugen, alltså. Men sen vet jag att alltså, det är omaträningar som jag är duktig på, liksom. Alltså, det vet... Men det går ju fan, vadå? 10-kors, 25-kors till och med. Ja, men jag vet. Men det är för sent nu på ett sätt, alltså. Jo, nu är det för sent. Fan, det är inte bara synare i ditt mål. Arnold. Ja, det var en fin... Jag fattar inte det var bettet där riktigt, men det var... Pott, baby. Alexander Arnold. Nej, men själva bettet där på törn var ju riktigt sjukt, alltså. Leken. Ja, jag vet, men det är så sjukt. Dina jävla checkracer, det är någonting jag lärt mig dig, att när du checkracer då man ska inte liksom man ska inte bry sig, liksom. Det är slask varje gång, liksom. Men man tror liksom att han nu har någonting, liksom, så har man sjuk respekt för att alla andra har någonting när de checkracer. Så vet man att Lena 900, han har ingenting, liksom. Du ledde det. Eller jag ledde. Hade du? Nej, du hade ingenting. Jag ledde den trea. Oj, 2-1. Nej, jag ledde. Jävlar, friläge. Friläge. Vill de ens vinna här, Belgien, eller? Det blir väl kryss i slut. Det är sjukt, vi har ju EU-tipset som vi missar på en match. Och vi har kryss-spik i den här. Den matchen som vi missar på. Vet du vad som händer med den? Nej. 2-3. Nej. Så jävla sjukt, alltså. Vad, det är inte slut än? Jo, det är slut nu. Det är helt sjukt, alltså. Fan, det är sjukt att du lyckas bara göra en pit-trick crazy. Oj. Man har slask och du liksom lyckas liksom slinka som vanligt. Det där menar jag, det är oseriöst spel när du lyckas slinka varje gång, liksom. Men berätta lite om ditt Omaha-spel och hur mycket du slaktar Omaha jämfört med hur du slaktar turnéer. Ja, jag vinner ju bra mycket mer i PLO än vad jag är i turneringen. Nu i år så gick jag ju så bra under skog, så det är väl inte riktigt sanning, men hourly eller EV-mässigt i alla fall, så går det inte att jämföra. Men då möter du inte mig så ofta. Nej, då hade jag vunnit så jävla mycket mer. Men en jävla run. Gud, du vet att, att Lena är typ 50k över EV mot mig. Vilket är extremt sjukt, alltså. Ja, det där vet vi inte riktigt om innan vi har fått kvitto på det, va? Nej, okej. Okay. Kungdam vinner jag. Nej. Då bettar jag så. 6
sex med Flash, den lilla trapp. Trapp Mongo. Det är underbart. Det här är kvalitets-tv, gubben. Det är det. Men för vi har outat det som bäst i världen på träningar. Och det är ju min modifikation liksom. Du vet att vem som är bäst i världen på potlimit och matträningar, du vet va? Ja, det är gambling cabin om man frågar dig. Ja, det vet du, gubben, det vet du. Tänk vad rika vi hade varit om det var en 10 kopiero varje ramen. Har den adress extra där? Det kan inte haft det. Nej, det är slask. Det är fint att få en liten extra. En liten extra, 200 dollar. Kan vi gå och käka något gott? McDonalds lite efteråt, är det med? 200 bucks från Lena liksom. Hälsa från dig, gubben. Lugnt och fint. Nu slaskar du bort en jävla bluff som du gör alltid gör, va? Puh! Nu kommer jag sina av det, men jag har ingenting. Jag har sina. Seger. Ja, men så, varsågod. Lite steg, gubben. Lite steg. Åh, fy fan, alltså, gubben. Jag hade slaktat dig totalt om jag hade spelat på riktigt. Alltså. Varje dag, all in. Ja, jag sitter varje dag och väntar. Bara kom, gubben. Så fort jag trevligt till dig så säger du, inte spela så hårt då. Nej, fan, det här är vidrigt alltså. Vad händer här? Alltså? Det vet jag. Att det är bara bra. Det kan jag bomba om igen liksom. Egentligen. Men jag är så jävla vek. Du vet ju vilka jag är. Därför gör jag sådär. Du tror du kan sitta och värvetta dina dåliga stegar och tvåpar mot mig. Då får du fan smaka. Fan vad dålig jag är alltså, inte bättre tvåpar. Det är respekt för att jag vet att du är sjuk i huvudet liksom. Du är den mest sjuka i huvudet personen jag känner i Omaha. Och det är inte bra. Du och den här Omaha for Rolls. Han är underbar, han är inte det. Vi är livrädda liksom. Vi sitter där och vill leva. Man vet att det kommer en mongo check race på och, så här, mongospel liksom. Nej, nu är det nog dags för mig att vinna en 10 kubba. Vad drar? Hur fan det är slakt, gubben, jag vet inte. Alltså nu har jag så fin hand så du kommer inte fatta hur fin hand jag har nu. Nej, jag tycker fel. Aaaaah, inte sida med det. Ah, jag gör en fegecheck. Du har en slaskig flush, eller? Ah, fy fan. Vad tycker du om min hand, då? 3-4. Ja, men jag klickar fel. Du måste ju lägga den här på törnet på Mongo. Vad säger du? Du har en jävla tur, alltså. Jag klickar fel bland. Fan, vad kul. Det är så jävla kul med att ha ett zappare, inte det, gubben, här? Jo, det är det. Kan inte vi bara sitta och mysa lite med om att ha ett zapp bara så där liksom. När någon bustar 100k så ligger vi ner liksom. Typ. Resten av livet. Jag tror det hade gått fortare än vad du tror alltså. Det är min fördel, det är din fördel. Nej, det får du gissa själv. Hur fan. Du vet att jag har slagit alla nivåer på den här nivån. Har du slagit alla nivåer? Förutom vissa nivåer. Spelar du som bäst full eller inte full? Alltså, men jag nu spelar jag absolut bäst. Mysfull. Ja, fan, jag spelar alltid bäst, det vet du. Bengan är så taggad, visst va? Gubben, nu åker vi. Mm.
Lockers! Jag vill inte säga det, jag vill inte säga det. Var det muggen? Sätt den i muggen. Den klassiska blockersen. Vackert. Hade du någonting eller? Ja, jag hade fan 9-4. Hade du två på? Han får hålla två på gubben. Två på. Det är oseriösa spel alltså. Ja, Lena lägger två på där, det är inte lätt. Det är inte lätt att spela mot The Gambling fucking Kevin. Alltså han hetsar mig också, vilket gör att jag slaktar honom ännu mer, är du med? Kolla, han fick höra från VAR att det var offside, ja. Coolt, det var VAR som tog den offside. Det är kul att de jobbar. Det var offside, jag fattade direkt. Kommer du lite och checka recensionen? Jag fick honom att göra det här också med nöten! Bara lol, se med nöten också gjorde jag. Nej, det gjorde du inte. Gjorde du det? Nio med Holk. Ja, se med nöten. Jo men fan. Du hade ju varit all in för fan, det vet vi. Slask drulita liksom, det vet man. Man vet allt om dig men. Fan, det skulle jag få göra knappt. Du vet, nu fick jag lägga med, men jag hade faktiskt, hade jag checkat racet där? Jag tryckte på betta och sen så, fan, fick du nio på river också, man. Jag hade klickat i och betta, jag skulle betta, och sen klickade jag fel knapp. Det är helt seriöst. VM-stugan skriver, Lena. Gå inte i betong när det finns madrass. Oj, bra VM-suga, helt rätt. Det är för sjuk alltså, att du inte bara checkar där. Man går inte in i betong när det finns madrass och kliver in i. Du är verkligen psykopat, gubben. Borde checkraisa där. Ja, men det borde du ju! Men du har redan synat dig! Vi vet, jag litar inte på dig. Det vet jag. Lena, jag borde säga helt utan på dig. Alltså Lena 900, det är en kille man inte kan lita på, det enda jag säger. På pokerbordet. Man kan inte lita på honom. Han är en sån här klassisk bluffmakare som vi säger i sugan. En klassisk bluffmakare. Det enda vi vet om Lena 900, det är att han är en bluffmakare. Jag vet att vi checkar extra. Alltså jag känner dig. Jag känner dig som han. Alltså jag vet vem han är. Är du med? Jag känner hans hjärta slå. Du ser vad jag gjorde där va? Jag hade bra. Nej, jag känner hans hjärta slå. Är du med? Jag känner honom utan och innan. Jag har lärt mig det här. Så är jag gubben. Där var det gott. Jag tog. Nej, han hittar sig in här, Nicky Fisk, alltså. Ja, ah, det är så jävla sant, alltså. Du kan väl lägga det någon gång i livet, eller? Eller hur jag säger? Han lägger sig. Friklart. Nej, men någon gång i livet kan du väl lägga det liksom på något sätt liksom. Vad fan, ärligt talat, vad fan är det där kung 10? Kicke. Med Kicke. Jag hade samma flopp, ni hade samma hand. Här är jag som är vek va? Oj, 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 oj! Nej! Missa inte ditt mongo! Vad är det som händer? Vad menar de?
Vad menar han? Hur fan missar han den vängan? Ärligt talat. Lena, hur mycket njöt du när, när ni vann bettet mot Paja sen pleno? Ja, jag njöt en del. Vilken jävla miss. Ganska så mycket faktiskt. Vilken jävla miss alltså. Vad fan händer alltså? Men som jag sa innan, jag var aldrig orolig. Oddset på skott på mål också med Rashford. Han skjuter utanför. Den är ganska rolig. Nej, det är helt osant. Vilken jävla osannolik miss alltså. Helt insane alltså. Det är de ungtupparna, vet du. Rashford och gubbarna. Ja, var det väl bättre då? Fan var det ju. Det är fan mongo alltså. Du är faktiskt inte klok i huvudet på något, på något, no, på något ställe. Vill du byta bord eller? Ska vi göra? Tunisien. Byta bord? Ja. Tunisien har alltså, matchen. Så länge du inte börjar gråta om vi blir all in liksom. Tunisien är 2. Ja, det är han. Jävla missan jag rush på alltså. Nej, jag måste lägga mig. Det är så jävla sjukt. Jag har knäckt alltså. Det är så jävla stört alltså. Jag orkar bluffa här alltså. Säljer, vad gör du om jag säljer det här liksom? Ja, men du vågar inte göra det utan nöten, så ställer du den i raden. Jag gör den nästan. Synar du det? Jag undrar. Nej, jag kan inte syna om du går. Nej, precis. Fan att jag inte ställer alltså. Om du har nöten så borde du bara syna, för då får du 5000 på ribbor också. Det är det jag menar. Jag hade inte nöten. Hur mycket har du totalt inköp i Power i Scoop på Powerfest? Ja, det är så jävla sjukt att hitta den alltså. Alltså jag blir så jävla tiltad alltså. Alltså det är så jävla sjukt. Ja, men det är så jävla sjukt bara liksom. Alltså det är verkligen så jävla sjukt. Jag vet, jag borde ställt in på turn checker men jag vågar inte. Jag har ingen aning hur mycket jag hade i inköp, men det var ju en del lida turneringar, så fan, egentligen olevant när det kommer till turneringar, för man räknar inte det så liksom. Men, man vet att du ser, man vet att du pottar ändå liksom, vad som än kommer på det liksom. Hör ni att Benga, hör ni mycket han tuggar och goar när han har 17k i stacken, men hur tyst han är när han har 5k? Nej, alltså jag har aldrig spelat på någon som har turat så mycket som du, det enda jag säger. Vad fan hade du? Jag kollade inte vad du hade. Vad fan syns du? Jag floppade topp 2, du hade inget. Har du 9-6? Ja, ah, okej. Nej, men titta bara nu. Damknäck 9-5 singel. Ja, men jag är lite tiltad, vad ska jag säga. När du har mest tur i världen, då måste man få tilta lite. Vad fan är frågan då? Det är pottbete varje gång när du, liksom, du har tre outs liksom. Du satt med 17 gånger och spelade tre med den gång, så får du en pott, så nu är du där med, snabbt med en damknäck 9-5 liksom. Jag är sjukt så ligger, men det vet du. Ja, när du är plus, ja. Ja, vi jobbar ju med. Ja, det är underbart alltså. Han har lite svårt i defensiven. Han har ingen koll på Alexander Arnold när han kommer. Det är de spelare som kommer ut. Utan han sitter väldigt mycket boll. Det finns lite bakom. Han kan inte utnyttja det speciellt mycket. Men han har problem med defensiven. Åh,
om jag ska rätta mig själv också, 1989 var det. Taraguchi sprang runt och blödde. Så jag berättade ut det. Det var skönt. Eller hur? 1987? Så jävla störd. Du vet det också. Det där du vet, gubben. Ja, oh, du vinner väl den där då. Nytt! Åh, jäklar. Satt jag och synade död hela vägen. Ingen trea va, nej. Nej, jag har flash. Men låg flash. Det är så jävla sjukt, jag hade flushdrag, par, segdrag, allting. Allt annat som kommer så vinner jag botten liksom. Det är sjukt kul med här Omaha, jag satt den här, jag säger liksom. Jag var så nära att jag tycker jag var checkpot här. Har du lagt det? Jag lägger mig. Ja, jag får lägga mig på potten. Fan! Det är pott varje gång när du spelar. Ja, det är så jävla osöja som du har det. Ja, nu blir, det blir jag faktiskt irriterad på alltså. Ja, den där är brutal. Alltså, den är helt brutal alltså. Ja, den var helt insane. Alltså. Jag kan liksom inte syna heller liksom. Det är två avs liksom. Det är så jävla sjukt liksom. Glömmer damerna vi. Alltså damerna var okej då. Grattis kul. Sexans. Men hur lyckas du varje gång liksom? Jag blir så irriterad. Det kommer ju ett värdebett på det ändå liksom, jag vet ju det. Ja, men varje gång det potten är över liksom 3K så lyckas hitta en 3-utare liksom. Hur fan kan det hända? Upprörande är det enda jag säger. Ja, men jag låter dig få dina 2K-bubblor så tar jag den stora sen. Ja, du hittar 3-utare varje gång liksom. Ja, det är helt sjukt det här. Det är helt sinnessjukt hur du hittar dem. Yeah.
Jävla bluffmakare. Ja, men jag vinner på det på riktigt sätt. Du träffar sjuka kort liksom. Vad fan hände? Jag spelar seriös poker, du spelar oseriös poker liksom. Okej. Du visar inte den där eller? Ah, oj, fin insats. 9885. Det är riktigt fin underhållning, gubbar. Lena och Benga bjuder på Spelar de på Svenska Spel, frågar de? Ja, det är. Berätta. Ja, jag spelar när det går games, men det går inte games ofta. Tyvärr. Jag föreslog att vi skulle spela Svenska Spel idag, men du vill inte. Nej, men jag har inte pengar på att spela Svenska Spel. Plus att man, vi kunde kört det, fjär. Jag tänkte att jag skulle vinna riktigt mycket pengar av det, men det verkar inte bli så här. Upprörande. Ska du leda den törren nu? Fan händer alltså. Det är så dåligt att du hittar den också. Ja, vad fan hände då? Jag hade fem också. Jag får inte köpa in den här. Jag vill se hur jag spelar. Esko? Ja, jag tror. Har du synat? Vet inte. Nej, det är inte. Nej, det. Jag tror fan det synat, alltså, för det är en jävla fisk. Alltså. Locket på nu. Jaha, jag märker det. Hur fan. Peppa upp potterna lite. Fan, har du visat din skit? Jag ser. Stängan. Sluta tura. Du vet ju bara skit varje gång. Du är så jävla tappad alltså. Fy fan vad vi ska få åka alltså. Såja, fan vad hände, vad hade du? Wow, det var någon slags double gut shot med piss liksom. Ja, exakt vad jag hade. Jag blev fan kläver också. Fan vad sjukt, alltså det är helt seriöst. Seriöst är det helt sick vilka kort du har satt när det har varit stora potter alltså. Vad har jag satt för den då? Vadå, vad har jag satt? Det var någon stor pot, hur vann är den? Ja, just det, du synade ju med som en fista med två parer. Vadå två parer? Jag hade kåk hela vägen för fan! Oj, den har jag faktiskt väntat på. Den gillar du. Den gillar jag, va, gubben? Gillar du som fan. Din jävla bluffmakare, du kan bara hålla tyst alltså.
Oj, nöten. Nöten, gubben. Vad gör du med nöten egentligen? Checkar som en liten fisk. Sätt den ner bara. Håll tyst med det. Det vet du ju, men jag vet det. Du är giftigare när du spelar så här än när du sitter som en kyckling med 17 stack och inte vågar spela. Nu är du tuff. Vadå, vadå inte vågar spela? Jag slaktar dig. Du har sett i två utare för att komma even. Men det är när du gör. Det vet du. Då har du en poäng. Ja, det är helt sjukt. Jag tänkte verkligen att fan, det här är ett läge han håller på att bluffa när jag blir luftmakare. Nej, jag vågar inte. Vad är det? Ja, det är 7 högt färre. Ser in det så lägger man ju den. Håll lite hård en gång i livet. Ooh. Ja, du hade allting nu. Ja, jag räddar. Hålla fylla, han är räddar 1-1. Han gör det nu. Det här blir ett seriöst game. Jag har inte kollat en minut på matchen. Vad fan händer? Jag bara tittar. Du vet tittar man blir när man... Kan inte du tända lyserna? Ja, det var det. Det är mysigt det här alltså. Jag måste säga det, gubben. Det är ändå mysigt. Det är mysigt. Det är mysigt. Är det inte det här? Eller? Jo, det är det. Det här var vi älskar mest, mest i livet. Det är ju bara så. Check. Vinner jag? Ja. Ja, nej. Gör det? Ja, jag tror det. Oj, ja, det är fint. Jag borde orkat kanske, men... Det är svårt. Lurigt läge. jag är lite vek mot dig. Det är problemet. Jag måste orka bluffa stora bluffar. Ja, jag bluffar all in en gång. Du har bluffat all in någon gång, noll gånger. Du har haft nöten 7 gånger när jag har haft nöten mot dig. Du skojar och skrattar. Det är kul när man får nöten mot nöten. Eller hur, Omaha? Det är skitkul här, eller hur? Ja, jag tycker det är kul. Han tycker det är kul liksom. Han skrattar, ni ser han skrattar, fisk till höger och vänster. Han fattar inte att han bara slaktar mig på tur liksom. Vad ska jag berätta med det? Jag missar flushen faktiskt. Ah, Thierry Henry är med i den bänken. Vad fan ska man göra i måndag när det inte var matchen? Nej, vi vet inte, gubben. Alltså, vi får softa lite bara. Ja, det är så. Slaktar dem imorgon. Vad tror vi om åttondelarna på lördag då? Ja,
Det är ganska intressant faktiskt. Vi kan ta det här sen, men det är jätteintressanta matcher alltså. Frankrike, Argentina, etc. Vad har vi på den matchen tror du? Nej, vi har ju ett... Jag tror att det blir lite jämnare. Jag tror att väldigt många tror på Frankrike, men jag tror att det blir lite jämnare än vad folk tror liksom. Mm-hmm. Det är min liksom overall inställning. Det låter rimligt. Wow, vilken hand. Detta törn då? Det vill du va? Mm. Vad lurer namn alltså. Han fick mig ta en till gata, men jag har ingen flashdrag. Jag bara knä. Du får den. Dina. Thank you mate. Det du är som wow. Du har som en liten igel i ryggen liksom. Du ger aldrig upp. Man missar med flygar. Man försöker väl luffa dig. Du sitter där som en liten synmaskin. Kolla vad han gör. Jag tror de vill göra mål då. Jag checkar. Vinner du? Nej, jag vet inte. Jag borde veta. Har du en dam så vinner du. Nej, jag borde bluffa att jag ser vad dåligt spel. Så jag jag kan aldrig svina med 10-10, det är ju sjuka ut. Nej, på det kommer jag inte svina. Jag funderar på att bluffa, men jag skulle bluffa själv eller inte. Nej, det var dåligt av mig faktiskt. Jag måste orka. Om jag slår en floppen med double gut shot så måste jag orka. Jag har faktiskt dåligt spel med. Ja, vad svagt. Det var faktiskt det sämsta spelet hittills, så känner jag. Det var... Jag hade inte orkat bluffa det här, alltså. Det lägger aldrig på tumma. Nej. Tid till det. Storicke idag. Ja, stuslosan åker upp. Hoppas på en slaskig flopp. Alltså, det är så sjukt. Jag har så nära, så bra, men jag har ändå ingenting. Mot den handen ska jag typ in, alltså. Bra flopp för den. Ja, det var verkligen som flopp som skulle in nästan. Ja, det tar. Har du tre levande sidokort liksom? Jag har vilken slaskigt jävla kort då. Det är verkligen perfect varje gång, alltså. Vad hände gubben? Ja, det är fint att bara säga, men titta här, är det Phil Jones?
Bluffar du bara på loppen? Random bluffar? Ja, det är 5-3, folk. Vad gör du om jag stoppar in dig på törn då? Jag lägger mig. Nej, jag får syna. Jag skiter i allt i det läget, jag orkar inte bry mig. det är dags att suga ut det liksom, är du med? Oj, vänta, snus och socker på. Igen, samma sak! Kör gubben. Ja, det är close alltså. Kör in skiten bara. Fyrtång i ben! Varje gång. Nätlag. Fin underhållning då. Ja, det här är ett seriöst spel alltså. Jag kan inte läsa chatten på 2 timmar. Liksom. Oj, oj, oj. Han fick ju leka med mig, gubben. Han vet inte vad han spelar med. Du är ute och cyklar varje hand, du märker det? Alltså, kan inte bara ha den där jävla... Du har ju aldrig någonting, du fattar inte det själv liksom. Du har aldrig haft det någon gång i livet liksom. Va? Nej, det verkar inte bättre. Nej, precis. Och när du får det, det är när du pottar hela vägen med 2 avs liksom. Då bara helt plötsligt bara BAM! Kommer det i röven på dig liksom, vad fan hände? Är man trött, gubbar? Åh, vad tur du har. Vad tur du har. Vad tur du har. Jag vinner den. Sjukt. Jag orkar inte bluffa ens. Jag kan inte bluffa när det parar. Nej, precis. Fisk. Och nu tycker jag fick knapp också. Jag tycker fick knapp 4 gånger. Det är också det. Ja, nu hade jag med slakten. Synar du på icke-parar mer? Synar på. Det blir roligare om det inte kommer parar och jag går pott och vi får se vad du gör. Det är klart att jag synar. Det är, nej, det är inte säkert. Nej, det är inte säkert, men jag synar ändå. Ja, det gör väl det. Du vet vilken fisk jag är. Du vet, jag aldrig lagt mig. Du hade fan par där, ingen grej. Ja, men lite så här omaha-taktik alltså. Jag tycker du spelar ändå lite annorlunda mot många andra gör liksom. Känner inte du det själv eller? Ja, det är möjligt. Vad syftar du på? Nej, men du spelar lite så här lite mer så här att du gör lite mer grejer typ tidigare än vad andra gör, om man säger. Mm. Intressant är det. Du tar värdet lite tidigare än alla andra liksom. Vägen till semifinal är öppen för Sverige. Det är så man säger, va? Fan, vilken fin lottning vi har hela vägen. Ja, steg är jag för syna här, okej.
Va, hur ser det ut? Vi har Schweiz, sen har vi eventuellt... Eventuellt England, Colombia. Ja, men det hoppas vi nästan på England, så kör vi ut dem va. Ja, men det är ganska häftigt för att nå en semifinal. Ja, verkligen. Men Schweiz, det är inte så att Schweiz är chanslösa direkt. Nej, det är ju jätte... Alla matcher är ju tuffa, men... Men jag menar... Ja, 5-5 block. Vad gör att ha Schweiz... Vad gör du med Kyl. Fan vad sjukt det är. Du är ju inte klok i huvudet, det är allt sagt. Ja, vad sa du, Meita? Schweiz, sen eventuellt... Jag menar Schweiz och sen eventuellt Colombia, England. Det är ju en osann liksom väg in i semin. Ja, det håller jag med. Det är ju helt sjukt häftigt liksom. Mm. Och några frågor till Lena, ställ dem nu då. Fan, det är kul med om man har ett saker. Mm, jag vet, det är grymt alltså, det är grymt. Vad har ni sparat på på CC sista taget eller? Nej, inte nu på 3-4 månader. Jag sålde kontoret i Stockholm i mars och sen har varit hemma i Linköping. Ja, okej. Och jobbat mycket och varit med familjen. All right. Och det är väl skönt ska jag säga, för att man lägger många timmar på CC. Det känns som att det är, ja... Ibland är det bara för... Det, ja, det är inte bra tillräckligt. Det är... En kall grind på något sätt liksom. De här CC-gubbarna man spelar mot det. Ja, jag vet. Mycket väl. Precis. Hur mycket bänkar du, Lena? Det känns inte, du cyklar inte så mycket, men du lever ändå ett hälsosamt liv. Det är mycket så här meditation och kallbad etc. Det är mycket kallduschar och mycket meditation. Ja, jag menar. Jag har nog inte ens testat hur mycket jag bänkar. Sen jag var 14 typ, så jag har inget svar på det. Men kan du bluffa en gång eller? Du bluffar inte här. Nej, du bluffar aldrig på sådana här stängda brädor. Nej, jag vet. Jag ska ge dig 600 och så. Varsågod. Jag säger att du inte bluffar, du ändå håller på liksom. Vad fan är frågan? Jag är så trött på dig. Mm. Pott. Varsågod. Ja, nu har han 16 sjöstacken. Kolla hur mycket han kommer börja köta och göra och skratta och sånt. Tacka gött. Lugnt och fint, gubben. Äntligen. Fan också. Roligt törn. Du har verkligen steg också. Oj, jävlar, vilken rap då. Jag har också rap, men neråt. Gött lever du på poker eller slaskar du bort alla pengar till pappa poker på cash game då och då? Till vad då sa ni? Ja, men då frågar jag hur gött du lever på poker. Vad fan är det? Ja, hade du någonting ens eller? Jag lever gött och slaskar när det behöver slaskas. Men nu börjar jag bli lite trött på det här länge. Ja, är det dags att kliva nu? Nej, jag skulle ta det, det var det jag menar. Ja, okej. Okay. Jag tänkte att du känner att du var chanslös liksom. Fan, vilken dålig grej. Jag skulle synat en gång. Är Lena nitt med sina pengar eller lever han lyx? Ni får gissa. Känns det som en nitt? Har du bluffat med det här eller? Nej. Jag hade det ju. Jag hade två på, snacka inte. Oh! Alla lite sett där. Önskarna får väl lite action. Vi kan inte. Det är klart att du inte får, du har 15k i stacken. Jag spelar seriöst på Q, men det vet jag. Fanns det någon här någonting? Nej, det vet jag inte. Jag tror det finns en bärs, jag ska kolla. Jarver undrar... om Lena undrar om Bengan och Sagge är fiskar. Vilken gubbe, va?
Nej. Med tanke på att du ställer den frågan så vet du svaret själv. Nej, de är inte friska. Ja, min fan. Om vi ska streama något imorgon. Nej, imorgon blir det lugnt alltså. Imorgon blir det lugnt. Men vi kan köra någonting alltså. Varför är jag sugen på synen det här för? För att det var något slaskigt som vanligt. Vad har du två par liksom? Vad fan? Ge mig bara pengar. Kan du inte bara skicka de nio ikonerna kvar? Eller kan vi inte bara stanna och så kan jag göra en transfer för andra? Ja, det är bra. Jag glömde av att det är 15 kvar i stacken. Då blir för inte. Nej, för fan nöten. Du är så jävla röd. Gud, du ser. Du bluffar rakt in i triss, vet du? Ja, det gjorde det va? Törnade jävla triss. Och sen checkar du. Checkar ni alla nöten? Jag blir bara checkar. Han nöter, jag leder, nu checkar jag. Jävla fisk alltså. En genomgång av slutspels... etc. skulle vara fint, ja. Mm. Absolut. Nej, vackert spel. Det här spelet gillar jag liksom. Det är sådana spel du gör som är lite psykopatsvarning som är lite som andra inte. Ja, men det är sant, det är sant. Jag gillar det spelet. Nu när man har stora säckar, det är lite så här klassisk psykopatvarning fast det är bra spel liksom. Förstår du? Jag förstår. Ja, men jag menar, det är en komplimang alltså. Har ni, Lena bra tiltkontroll, lol? Alltså jag kan säga, jag är inte bra men jag är bättre än Benga. Eller blir det byte av tangentbord etc. Jag har aldrig upplevt det. Nej, sådana där grejer jag aldrig sönder. Utan det går mer utöver spelet i så fall. Nej. Lol. Jag känner dig gubben, jag vet vad du håller på med. Bästa online-spelare förutom dig och Darwin. I turneringar? Mm. Det finns inga. Du nämner inte ens. Nej, men hela svenska gänget är duktiga. Visst är Andrew och Tantan Svi och allihopa. De är duktiga hela gänget. Robinho. European. Ja, ah, alltså icke-svenska finns ju många som är duktiga såklart. European duktig, men han är en sån gästspelare när han spelar bara när det är serie. Men om vi snackar lite om hållspelare då. Du får inte nämna mig. Jag vet att du kommer nämna mig topp 1, men om du är tvungen. Nu är du tvungen att inte nämna mig. Om man har spelare i världen, det blir så tråkigt, det blir de här uppenbara liksom på Stars då, liksom, som sitter mer eller mindre på de högsta borden på Stars. Det är ju de som är bäst, det är ju de som har gjort mest jobb. Kryddan frågar Lena, vem är Barry Sweet? Det är någonting som, även om vi skulle känna till det, skulle exakt, säga. Exakt det jag skulle säga också. Han vill hålla sig hemlig, så då får man respektera det. Men är det, en fråga bara, vet du, ni har väl lite kontakter, det funkar lite så det. Han är ingen som spelar live eller vill vara i rampljuset ändå, så jag känner inte honom, men jag har hört jag har hört vad han heter och sådär. Men det är ganska olevant om jag säger ett namn och ingen vet vem det är ändå, så. Men kan det vara, är det Lil Robban? Det är det vi vet. Det skulle det kunna vara, det är det jag säger. Hur länge har du spelat poker, Lena? Sen jag var 17, 16 kanske till och med, så vad blir det?
11-12 år, 10-12 år. 10-12 kanske. Jag var fisk de första två åren och sen så... Sen så började man väl vinna. Du var ett fisk i två år alltså? Men, så man spelade home games och försökte sätta in pengar på nätet från och till och förlora dem och köpte dem och förlora dem och gick bust och så helst upp i kvarten. Så. Ja, ja, jag var väl någorlunda fisk i alla fall de första två åren eller ett året. Fattar. Ja men fan, det här, jag vet att du leder det här. Bluffar så tänkte jag, fan det är en sinnessjuk bluff alltså. Alltså är det värde bättre eller vad är det för någonting? Som att du la två på det eller vad är det som du sitter och säger? Jag la två på det. Nej, jag tyckte du inte. Jag la två på. Seger, fan vilken rödkuk det är alltså. Samma ansvar som en fröfar idag. Jag säger, jag är 90, har jag sagt det? Ja, du har 15k, är det? Men sen om du får gå ner på 5k, då är det inte det. Ja, fan. Åh, jävla sjukt det här. Vilken rödkuk det här. Alltså, jag, det här med rödkuk-grejerna du hittar, det är helt sjukt alltså. Det är enda reven jag lägger mig på också. Vad har du då? Två par med flushdrag eller holk eller vet fan vad jag hade, jag kommer inte glömt det. Jag hade två par i alla fall. Med allt. Två par med allt. Två par med krydda. Vilken är den största kärken på spelat? Live slash online. Ja, vad är det? Kanske... Fan, jag skulle säga, vad så jävla när jag synade. 100k kanske? 100k. Något i den stilen. Förr i tiden när man var ett sjukhus. Nu är man alldeles för försiktig. Har du sett Lill-Robbans stream? Nej, det har jag missat. Jag vet om det är, men jag har inte kollat på stream. Jag kollar inte så mycket streams, tyvärr. Det är den där gambling-kabin, vet du. Ja, det är man ser, det är enda som är värd att kolla på, det. Ja, eller? Du lär dig lite då och då. Hur långt det tog det för dig att klättra till största turneringen online från att du började spela? Jag spelade i cash game högtidigt så jag klättrade aldrig i turneringar utan jag klättrade i cash game och sen så är man duktig cash game-spelare så slår man turneringar ofta. Mm. Så jag behövde aldrig klättra i turneringar. Nej. Tog väl ett tag innan jag slog de dyraste turneringarna antar jag, men det är ganska lätt att lära sig så länge man... Så länge man slår cash games. Nej, den. Ja, men gubben, sluta bluffa med. Du tror att jag är 90 och sitter där. Jag har ju bara lagt mig 300 gånger på raken bara. Vad heter Lena på Twitch? Jag tror, har du Twitch-konto ens? Nej, ingen Twitch-konto. Nej, men att visa. Måste visa. Ja. Wow. Varför kan du inte bocka då? Wow. Ja, jag var nära faktiskt. Oj, du betalade 249. Då har du ingen bra flash. Okej, då kommer jag sidan hela vägen. Det hade varit tung om du bluffade ändå av mig. Då hade jag kläddat dig. Har du synat? Jag vet faktiskt inte. Ja, men just med parning, men ja, men det är klart att jag vet inte. Det snackar skit. Jag synar varje gång liksom.
Och har Lena slaskat sportsbett någon gång? Största sportsbettet? Nej, ja, det har jag gjort. Men ganska solid när det kommer till sportsbett. Jag har väl lagt stort någon gång när jag varit till den. Men nej, vi snackar inte Bengans Bengans nivå. Men hur mycket har du bettat som mest då, när du verkligen har varit supertittad liksom? Oj, Taiche. Fast inte värd att betta, det här är så sjukt. Vad har jag sportbettat som mest? Jag vet inte, 10k kanske? 10k dollar? Ja, något i den stilen. Det är solitt alltså. All time earnings, pocket fives and morot. Som jag sa, jag hade fått en hängning. Är det morot all time earnings? Alltså, hur mycket morot är med? Nej, all time earnings är ingen morot alls. Det bryr jag mig inte om. Rankingen som är där är väl lite morot. Det är kul att vara rankad högt på pocket fives. Och speciellt att vara rankad före där. Det är väl det. Det är lite morot, men annars all time earnings och sånt, det spelar ingen roll, det handlar ju bara om hur mycket du spelar egentligen. Ja. Men jag menar, det är många som spelar lika mycket som du. Och ändå... ja, självklart alltså. Men ja, alltså nej, just för att svara på frågan, det är ingen morot. All time earnings. Rankingen i sig och så kan vara lite morot, det är kul att ranka högt och framförallt detta och sådär liksom, men... Det kan få en att spela någon extra dag kanske som man aldrig hade spelat annars. Bara för att man vill fortfarande ligga före Mr. Darwin liksom. Ja, exakt. Men är det någon intern tävling sådär just? Snackar ni, bråkar ni lite så här? Lite, alltså inte så mycket, men lite. Liksom jag nidlar ju han när jag ligger etta liksom. Och han nidlar mig när han ligger etta. Så ja. Lite. Men ni ligger ju rätt så tajt nu liksom. Hur känner de det liksom? Skulle inte säga att vi ligger så tight just nu. Han är en bit efter. Ja men det är ett och två år liksom. Det är ändå... vad säger stugan om morgondagens matchen? Är väldigt nyfiken. Det är inga matcher imorgon eller? Nej, imorgon ingenting. Nej men vi kan, om säkert du kan gå igenom lite kvarts eller åttondelsfinalen om du vill alltså. Det är ändå trevligt. Ja, ge mig din visdom säkert. Mm. Vi tog fram trädet här precis, ja precis. Hur går snacket om lördags slutspel? The Gambling Cabin. Och det största bettet... Ja, vi är inte lika solida som Lena, det enda jag kan säga. Får ni tolka det hur ni vill liksom. Jag har bettat 7-siffrigt på matcher. Men det var back in the days som man brukar säga. 7-siffrigt? Ja, i dollar menar jag. Jag menar det, jag tror du undrar. Jag menar det, det är skitsiffrigt. Back in the days, när det var enkelt att tjäna pengar på annat. Ja, men lite så. Ja, nu sitter oddsen och de 8 matcherna är klara. Du var inne och bluffade, eller? Ja. Fan, nu du orkar liksom. Varför orkar du inte bara betta 3 gånger en gång i livet? Som en liten fisk. Du är så jävla vek, Uwe. Jag vet. Du sitter där med din lilla stack på 10k och bara, nu bänga, ska gå in i min nöthand. Det är oseriöst spel alltså. Kan man köpa en lektion utav dig, Lena? En session? Nej, jag coachar. Lektion? Okay. Lite måste du coacha. Livet kan jag coacha. Coacha, ja, livscoaching by Lena, det måste vi köra faktiskt. Helt seriöst, det blir kul ju. Nej men lite så här, vad du tycker om stugan, det hade varit kul att höra lite. Den är bra. Om stugan? Mm. Jag älskar stugan, du vet det.
Den största degen sen på hela nätet är vad stugan är. Degen. Vi gillar att spela, gubben, det vet du. Ja, jag vet. Det finns ingen gillar mer än att spela. Vi gillar att spela lite mer än de flesta, det vet du. Det är inget spela lagom i stugan, så kan man inte säga. Jo, vi snackar mycket om att spela lagom, men fan också. Jag tror att du har bluffat. Jag vill bara vinna pott. Fråga Lundin att vi är för Tonka. Det är intressant. Benga. Ja? Vill du syna? Om du har bättre än vad jag har. Ska du syna? Du vill att jag ska syna om jag har bättre. Nej, jag vill inte ska syna. Men om du har bättre. Har du slaska Aces så får du gärna syna, gubben. Kör en flipcoin då. Ska jag göra det? Ja, jag gör det. Okej. Okay. En av de största potten jag spelar på nätet, vi måste berätta det här. Då körde jag mot Lena 900 på... då flippade han coin, jag hade nöten på River. Jag vet att typ 10 går på River. Och han flippade coin om att syna, jag hade nöten. Ja, du får väl 2 lax av idag, du jävel. Tack, gubben. Men varför vettar du inte turn? Va? Varför? För att du skulle gå in i min fälla. Du är en lilla synfisken vi alla känner till. Jag har inte en dag. Man älskar Lena alltså. Flippar du coin på riktigt? Nu gjorde jag inte det, men den gången gjorde jag det. Ja, men berätta lite om den här potten. Kan vi inte ta den? Ska vi pausa eller ska vi spela lite medan vi berättar om den här potten? Så här är det, du trevetta och gick pott mot mig, tror jag. Va? Nej. Jo, du var med. Ja, typ gick pott. Typ pott eller trekvartspott eller något sånt där liksom. Och River bettade typ 9k liksom. Och vi hade jättestarka bägge två. Och på River hade jag hade verkligen det låg kung. Jag hade sina floppar med S-kung. Det låg kung 10 5 eller någonting. Ja, exakt. Och sen River kom typ en 7a liksom. Så jag hade supernöten med kung 10 och då hade S-kung. Exakt. Och på River så flippar jag en coin om jag syner. Och då skriver han i chatten, den här Lena 900, nu flippar en coin. Och samtidigt skriver du till mig på Skype att nu flippar jag typ. Och jag bara såhär, ber till Gud, den har 9k, ge mig 9k, och den bara flippar. Så har han tur igen! Ja, det blev nej på coinet och så la jag mig. Och sen skrev han att han bluffade mot mig till mig. Sen berättade han typ en vecka senare att han hade det. Ja, men det är klart jag hade det liksom. Men hur, alltså, maten. Gubben! Det är en sexa, jag har 5 oss eller någonting. Det röter jag, varför bluffar du inte? Det gör någonting. Jag borde bara bettat ut det, så jävla slarvigt gjort. Då kanske syna med din slaskfiskan. Vad hände, gubben? Har du 6 på det? Vad hände med den? Vad hände med din stack? Ja då, gubben! Blockersbluffen! Sätt dig ner för fan, Drulito! Olin. Jag är helt tappad i skallen alltså. Jag vet det där. Men det är min grej. Det där som är hela grejen. Det där var bland det sjukaste jag sett. Ja, exakt. Det var det sjukaste du sett. Är du med? Det säger folk till mig alltid. Du är sjuk i huvudet. Ja, jag är det. Ge mig pengarna. Det är det jag säger. Oh, jävligt kan värde bättre, den är sinnessjuk, den är ett sjuk i huvudet. Jag hade verkligen S10 med flushdrag. Och jag lägger mig. Jag vet vad du har, gubben. Du kollar på streamen, du ser mina kort. Jag vet vad du har, fattar du? Var det därför jag la mig när du hade bort 7-7? Ja, men du kan inte syna för jag är ledig, för fan. Du har ju slaskhand. Nej, det är klart du har. Jag hade en 8. Ja. Kan man få höra om Tonka? Berätta om Tonka. Tonka? Tonka är härlig. Tonka vill alltid ha snus av mig varje gång jag träffar honom.
gubben, håll inte på! Håll inte på bara! Håll inte på! Jag blir trött på dig nu. Ja, men jag säger det. Jag är som en nagel i ditt öga. När du inte träffar dina två utav Braver, då blir det... Smäller det röven på dig, det vet du. Du menar när du börjar träffa dina två utav dig? Du litar om att inte ge oss pengar, du! Vilken fisk han har, vilken jävla fisk han har. Ja, men det här med Tonka då, berätta lite. Tonka, vad ska jag säga om Tonka? Han är härlig. Nej, det är så osant. Har du tur nu så jag orkar inte. Hjärtattack. Hjärtattack, gubben. Hjärtattack. Varför ställer du på över? Vad händer? Gav inte du med 5K till den? Jag hade inte 5, jag hade 2-5. Jag försökte bluffa dig, jag får inte bluffa dig. Du får bluffa, gubben. Du kan gärna försöka. Alltså. Du vet hur det går. Har jag någonsin lagt med? Det enda jag säger. Har jag någonsin lagt med? Nej, jag har inte. Och jag varnar dig innan. Jag har aldrig förlorat något på streamen när jag dricker en och två lättöl. Jag har aldrig någonsin förlorat. Det är det enda jag säger. Sen får du tolka det hur du vill. Du kan sitta här och söka gött och förlora pengar. Det får du gärna göra. Inte mig emot, gubben. Inte mig emot. Du får göra seriösa spel. Men du får gärna förlora pengar. Fan, jag skulle veta det. Jag får ta det tajt. Nu sitter jag med 27 och säkert. Då är vi tajta. Då är vi tajta. Lugn och fin. Vi grinar, gubben. Du vet om det också. Det är roligt. Ja, det är tur att jag inte ser mitt ansikte nu. Fan, jag vill bara... Fan, vad kul. Jag hade velat åka till Vegas faktiskt. Helt ärligt alltså. Det har varit så jävla kul alltså. Följ med till Vegas då. Ja, men vi kan göra det. Ja, bluffa nu då. Jag kommer syna dig. Ja, gör det. Nej! Du synar med allt, gubben. Du synar med allt. Du är sån jävla... Han är sån jävla fisk, Sagge. Är du med? Alltså, vi sitter och skrattar och skojar. Vi alla vet att han är den största fisken på nätet. Är du med? Nej, men seriöst. Det här med Vegas. Vi måste snacka om det här lite. På ett seriöst sätt, alltså. Ja, men du vill inte följa med. Jag har redan sagt, häng med. Ja, men nej. Men vi har snackat om... Nej. Du och jag har snackat om Barcelona. Barcelona ska vi till, eller? Suarez och jag ska dela sviten på nej. Ja, men ni bodde kvar för dagar. Vi tog det senast. Lite minibett, gubben, syna. Men det är en jävla mongol, syna inte. Du vet jag blev bluffad. Nej, men ska du till Barcelona eller? Ja, vi åker till Barcelona. Men det ska jag fråga dig om då. Det här är någonting jag begär utav dig. Du ska hänga med till SM. Kan du göra det? Jag kan ju inte, det är ju mitt, det krockar ju med Barcelona. Det krockar, ingenting krockar, gubben. Håll tusen. Ja, det är. Nej, det finns inget krocka. Nej. Vi åker direkt till SM tillsammans, njuter utav SM. Hade du inte krockat så hade jag varit inne. Men skit i det där jävla SM, lägg ner skiten nu istället. Ja, skit i SM nu. Håll med till Barcelona istället. Jag ska till Barcelona. Ska inte vi slakta 10K-pelor i Barcelona nu? Jo, men seriöst. Vi ska till SM, vi ska spela, det är team poker. Du kan, seriöst, han kan ta sitt lag. Se Darwin 2. Lena Robinho. Mot giganten uppe i Kvällvete. Och vad heter han? Vad heter den här gneta fisken? Samla allihopa redan. De kan hålla på och leka. De kan hålla på och leka det med. De kan hålla på och leka, vi kommer, vi slaktar dem. Alltså om du kliver där, då är det oseriöst spel tycker jag. Ja, jag tycker inte det, Swedish Berber. Var det SM var? Jag tycker Olsen sitter ganska rätt i den matchen. Ska jag vara ärlig så tycker jag liksom en minuslina är svårt att spela en sån åttondel. Argentina hade det stökigt i gruppspelet och... Alltså hur kan du inte betta sista gången? Jag vet inte, gubben, för jag vet vad du har, för du är en sån jävla checkgridsfisk. Ska jag vara helt så drar jag mot en pluslina i en sån typ av match. Alltså, jag har svårt att se att man vinner matchen över 90 minuter liksom. Sen är det ju logiskt att Frankrike ska vara favoriter.
Den jävla San Paolo är kvar på bänken, det stör mig lite. Hade han rykt, då hade man bombat Argentina. Har du någonting här eller? Ja, det har fyrtal fan. Det var nära att checka i Solin. Det är svårt, den ligger liksom rätt alltså. Det är svårt att hitta värde på någon av sidorna. Men vad säger du, gubben? Ska vi call it a day eller? Ja, spring du. Ja, det enda jag säger det är att 2 timmar, det är min maxkoncentrationslimit. Alltså, du vet ju om det. Det är därför du vill fortsätta spela. Jag klarar inte av mer än 2 timmar liksom. Jag ser inte att jag har för mig. Oj jävlar. Ja, då skulle jag syna att den svår hade. Vi kör sista handen då. Jag sitter på knappen. Bara för att informera alla som tittar här nu. Nu fick jag upp 13 och han sitter 17 och han fick lite ont i arslet här nu. Så nej, kycklingar nej, med nej, jag här nu. Jag är sjukt seriös här. Sätt gubben. Ja men jag vet inte, vann jag eller förlorade jag? Jag vet inte. Du vann som vanligt. Det var kul att spela så jag kanske smygvann lite. Men om du vill spela, ska vi spela lite eller? Vi kan byta bord om du inte vill sitta så här djupt. Jag men är det jag, så djup, kan vi kolla det också. Det djupt ingen, alltså djupt ska jag säga det, jag slaktar alla djupt. Det säger jag bara. Om du vill sitta djupt med mig, du har ingen chans. Det är det jag säger. Men jag känner att vi snackar gött här. Vi har trevligt, tar en öl. Jag känner att nu har du 13 på bordet. Jag gav tillbaka lite. Det var schysst. Det var snällt. Åh, oh, herregud. Men det kan inte vara mycket plus minus så. Det var så ganska given. Ja. Och det är typ given. Hur gick det? Jag gissar på att det är typ given alltså. Nej, det tror inte jag. Något K plus eller? Ja, jag drar upp pokertracker, vänta, lugnt och fint. Vadå, spelar du med sådana proffsprogram och grejer? Vad fuskigt. Nej, jag bara, ändå gör och trackar liksom. Vilka fiskar jag spelar med. Det jag säger, du är 45k upp mot mig. Du är 50k upp mot mig på Stars, det är på riktigt. Du är 45k upp mot mig. Jag är exakt på evigt vad jag borde vara på Stars nu. Och här har jag sprungit som ett arsle. Du är 45k upp på Stars mot mig. 50k över EV, det är det jag säger. Alltså det är osant, alltså det är oseriöst spel alltså. Jag tog fel, vänta. Det är synd att man inte kan spela zoom fast bara huvud, alltså inte som, så inte fler kan hoppa in. Jag vet. Vad är det då? Jag ska se hur det gick. Nu kommer det. Nej, det var sjukt. Alltså i spel, det enda jag säger grubbar, det är att i spelet. Det var sjukt tack. Ska vi spela något kul? Ska vi spela något så här 8 game eller någonting? Eller något sånt löjligt eller? Finns det? Jag vet inte. Fan vad, men det är kul. Det är en njuter av att du är en sån här person som vi i stugan älskar. Inte på grund av att du är bäst i världen, vilket man kan debatable säga att du är liksom. Det måste man ändå säga att du, vi har sjuk respekt för dig. Men att du är lika sjuk i huvudet som hela sugan är liksom. Ja men och det är kärlek. Det är det vi älskar liksom. Ja men det är samma att jag hade inte varit med på den här streamen. Men jag tyckte att ni var sjuka i huvudet, ärliga. Jag vann 2K gubben. 2K vann jag. Grattis. Om du vill så kan vi spela vidare. Epiphany kommer in. What's this life for? Epiphany, om det är Epiphany så får du sätta dig ner gubben. Vi slaktar dig också. Ah, det var kul att spela med. Fan, jag var helt sjukt fokuserad alltså. In och kör 204, kör lite AK eller någonting. Ska vi köra någonting på skoj bara? Ska vi göra lite flippa eller någonting? Eller? Ja visst, vi kan köra, sätt in här kör vi 500 flippa eller 1000 flippa eller? Men då bestämmer vi innan, för annars det spår alltid ur. Bestämmer hur många vi kör innan. Ska jag göra 10 stycken 500 flippar? All right. Så det blir, hur mycket blir det? 5K till mer eller?
Vad kör vi där då? Vi checkar ner va? Vi checkar ner va? Ja, vi checkar ner. 10 stycken 500 dagar slipper då. Jag avslutar med. Ta du chansen, gubben. Fan också, vilka sämsta han är. Så jävla typ. Oj, vänta, innan du gör någonting. Säg 300. Jag gjorde fel nu, tror jag. Säg 450 så kan jag säga 500. Så. Hoppa. Åh! Lys, gubben! Har du någonting eller? Ja, jag slår inte flash liksom. Jag vill betta lite. En gubben. Oh, jag fick nöten här. Jag ska säga 100, det är bättre. En kreativ hand. Oh, det är bra flopp för mig. Går det då? Nej. Har du någonting, gubben? Ja, nötens mamma. Nu har jag två par. Två par rätt ställer det. Nej, det står inte. Oh! Det var bra flop. Ja, jag vet inte min hand, men jag hade alltså S, två par med S7 och nötflyktrag. Nej, flyktrag. Oj. Jag har rap. Jag har superrap här. Och med flyktrag. Rap med flyktrag. Nej, det är inte sant att jag har ingenting. Jag flash. Nej, det är jävlar, vilken testa eller? Fan, vilken rigg alltså. 3, vi kör 10, du har 2-1. Det här menar han vinner alla när man kör ett turspel. Är du med? Ett par. Nej! Det var sjukt, vilken turn. Alltså det finns ju inte. Visa dina tassar då. Ja, men kolla vad jag har på turn. Jävlar. Det var riktigt sjukt. 3-1 är han. Är du med? Det är helt sjukt det här alltså. Ja, nu kloppar jag hela brädan. Alltså jag har hela brädan täckt. Ja, det kan du vinna. Nej, det finns hopp. Nej, det är osant det här alltså. Oh my fucking god alltså, han hade allting. 4-1 är han också. Det är sjukt ju. Ja. Han lät stugan vinna första liksom, slaktade han. 4-1 har han nu. Ja, nu har jag ingenting nu. Nu har jag nöten i alla fall. Oj, jag plockade upp turn. Ja, men vad är det här? Det var sjukt. Ja! 4-2. Det är oseriöst alltså. Så ja. Toppar. Är det du? En dam var jag. Kung dam. Kung dam 7-2 ja. Kung dam 7-2. Jag sög ut mig som vanligt. Fick jag vinna den här? Yes! Vad är det? 4-3, 4-3 gubben. 4-3. Ice Connect, var du? Nej, har du det? Ja. Ja! En 3. Nej, vad sjukt. Ja, det är så viktigt alltså. Ice Connect, ja, fula tjocks gubben! Det var fult liksom, det var lite fult till och med. 4 lika. Ja, de är viktigare än två sista nu. Seger på floppen. Har du stege? De åtta. Jag behöver suga ut. Nej, fan, du leder fortfarande. Nej, det finns inte. Oh my fucking god. Sista dagen, sista. Nej, fan, du leder. Han är ett svin det jäveln. Det var han låtsas vara trevlig. Jag vet. Snacka med. Han är ett svin. Ja, stegen med flash var du. Nej, det var det där vi hade egentligen. Ja, stegen med flash. Nötstege, flash var du. Ja, kul, det var kul att spela, gubben. Vi spelar den sista handen. Ja, du fick en bra handen. Skit i det, det har jag ingenting, jag vet inte. Ah, det var kul att spela, gubben. Yes. Det var alltid typ given till slut ändå. Ja, kul, vad roligt. Ja, ah, vad kul som fan, gubben. Får du göra ett jävla jobb i Vegas, Lena? Ja, men jag ska göra mitt bästa, gubben.
Det är kul att följa. Lycka till i VM. Vi hörs säkert någon dag här igen. Det gör vi. Lycka till. Ja, grymt jobb alltså. Och njut av, så får vi köra update efter Vegas eller i Vegas och så vidare. Du kan få en chans att slakta med heads up, men troligtvis så är det rätt så kört. Men anytime, gubben. Det är fint. Ha det bra. Ha det så jävla bra. Tja. Hej då. Ja, det är kul, Stugan. Det var roligt som fan var det. Njut, gubbar. Vi kliver av nu, helt enkelt. Är det hur? Ja, vi får se i veckan hur det blir med Stugan under VM här. Vi ska försöka planera in något fint. I alla fall till Sveriges holmgång. Mm. Vi kommer köra vidare, Stugan. Så hörs vi igen helt enkelt. Och ha det så jävla kul alltså. Vi är starka i Stugan, vi jobbar på. Och tjabba, njut av kvällen. Och Lucy Match, du är med. Stugan är starkare än alltid, än någonsin. Vi krigar på. Ha det så jävla gött. Och den här tröjan, The Gamle Cabin, gå in på Facebookgruppen, Facebook, hemsidan etc. Hemsida, Facebook, gå in, joina. Njut utav Stugan resten av VM. Ha det så jävla bra allihopa, så hörs vi helt enkelt imorgon. Ha det bra.